Idén har ju varit att skapa en produkt som är så pass enkel och självklar att den passar in var som helst. Inspirationen till den här nya podden har jag hämtat från Japan. Tysta rum för koncentration, varma material, enkelhet och geometri. Ja, utmaningen med att göra en sån här produkt är att sålla ner alla idéer man har från början ner till essensen. Och det är också det arbete som jag har gjort den här produkten så pass bra som den har blivit.